Tillbakablick genom Alkavaggen. Herrapaktu till höger. Herrapaktu sprantar i Alkavaggens ingång från centrala Sarek. Skarjatjokko. Bort mot Sarvashokku. Längst bort. Branten upp till Axel Hamberstopp. Det jag och Thomas har tänkt att fara om. Men timme kanske, vi ska äta först. Klockan är nu lite drygt 3. Lunch uppe i passet. Mellan Axel Hamber och Kanalberget. Akkasjokko i bakgrunden. Pjellar i Äppemassivet över Ålkärsglaciären. Ålkärsglaciären, en del av platåglaciären, och den grönskimrande sjön på höjden 1410 mellan Axel Hambers topp och Kanalberget. Magnifikt. Loddepakti i förgrunden, set som en stor skugga. Bakom det massiven i Skorki. Midje Skorki. Den raka ryggen där. Skorvashokko. Sarekshokko massivet. Svarta spetsen spika. Kanalberget på andra sidan. Djupa dalgången med sjön 1310. Nej, 1410. Pjellar Jeppemassivet. Uppifrån Axel Hamberstopp.
Sarekjokko, Nordtoppen, Sydtoppen, Boktoppen. Palkkatjokko i Portavasivet. I förgrunden kommer Nöjte fram. Loddepaktes spricka mot Rapadalen. Thomas uppe på Axel Hamberstopp. Klockan bara var 7 på kvällen. Inte fel ställe tyckte det, i alla fall vi. Speciellt med kaffe. Till och med här smakar kaffe bra. Ritajokko. Förgrunden till vänster, Kanalberget. Axel Hamberstopp i kvällssol. Och Akkatjokko. Mycket sten har det varit. Men det är det vi gillar. Det är väl därför vi är här. Morgonbestyr vid tältlägret i mynningen av Alkavagge och Akavagge. En bild från en typisk morgon. Efter frukost ligger vi så här och vilar. Vi har träffat en del på vissa sträckor. Där vi badade. Alltså ja, precis. Du hittar ju sådana mycket. Ja. Här tror jag inte ni kan träffa. Nej, det är skönt. Det är inte dåligt. Det har du verkligen. Ja, det är bra. Ja, hon är teknik- och materialnörd. Alltså. Ja, det är därför jag går. Har ni lätta liggunderlag? Jag har bara ett sånt där vanligt.
början på vandringen i Kopervägge. Här har vi Kopers älv. Landjäkt Tjocko. Kopervägge och Koper igen. Mattax i Kopervägge. Med Sarkmassivet i bakgrunden. Vi in mot Sarks hjärta från Kopervägges. Vi har just druckit lite eftermiddagskaffe. Och någon drack just för mycket. Det var tvila. Sådan detta, tre fält. Jag träffade en kille för några kilometer sen. Det blev så han skulle tälta bredvid oss. Det är morgonseanser. Thank you.
Niak och Gavelberget. Kantberget i mitten. Gavelberget. Kantberget. Och Niak. Sen spikar hon upp ett träbord. Nu ser du, jag äter fisk. Träbordet ser gammalt ut redan nu. Hon reser en liten lacka som vi hittar på fjället. Det är bra med mat.